var i rutan från kajutan. Jag tänkte prata lite krigsrapport härifrån idag, 1 juli. Vackert, vackert, vackert väder. Det är så här att amerikanska militärbaser utomlands, de har ett, vad de kallar för DEFCON, en skala, Defense Condition. Och den går från normal, det vill säga ingen, till alfa, beta, Charlie, delta. Alltså A, B, C, D. Och D, delta, det är i princip då full krigsmundering. Och som i Sverige det skulle heta gul mobilisering eller något liknande. I alla europeiska baser, framförallt i Tyskland, har man nu höjt den här hotbilden till den näst högsta, C, Charlie, på morsespråk. Och motiveringen är helt oklar. Men jag kan ana mig till vad det kan vara. Man pratar om att det är ett terrorhot. Och man flikar även in att det har att göra med fotbolls-EM som pågår i Tyskland just nu. Och den kommande olympiaden i Paris i Frankrike. Men det tror jag inte ett dugg på. Jag tror att det har att göra med att man har provocerat fram en stor risk för en långdistansrobotattack från Ryssland. Det skulle jag betrakta mer sannolikt. Och de här uppgifterna kom ju direkt från försvarsdepartementet i Washington. Och från ja, CIA och andra. Så att de är på nästan högsta spänn, om man säger så. Och på sin vakt nu. Och frågan är vad de ska göra. Att de kanske ska skydda sig mot terrorattacker på baser utanför deras eget territorium. Det förefaller ju bara vara väldigt enkelt att sätta soldaterna i högsta beredskap. Eller näst högsta i det här fallet. Men vilket skydd ska man försöka komma på för att skydda sig mot en långdistansrobot av hypersonisk typ? Som avfyras någonstans i Ryssland och når sina mål på mindre än någon minut. Inne till exempel Ramstein i sydvästra Tyskland. Eller den nu påbörjade byggnationen av MK i Rumänien som vi talade om i lunchklubben. I 20 kilometer ifrån Svarta havskusten. När man flyttar fram sina schackpjäser i ett schackspel, då får man räkna med att motståndaren gör motdrag. Och det här är ju då, alltså USA har successivt flyttat fram sina positioner och fortsätter att göra det, framförallt då när det gäller Sverige och Finland. Baltikum har man redan slagit klona i, framförallt Litauen. Men det var intressant att få reda på det här, fick det från säkra källor, Times of India, Hindustan Times och de andra som är duktiga på omvärldsbevakning. Svensk media kan man absolut aldrig få reda på någonting som rör såna här frågor. De är fullständigt värdelösa. Sen i och med att det är den 1 juli idag så hörde jag på radion. Det är en mängd lagar som träder i kraft i Sverige och ingen av dem är speciellt roliga. Det är numera lag att den här larviga kapsylen, plastkapsylen, ska sitta fast så att man som senast igår, när jag skulle rycka loss den där korken på en ljusbutelj, så fick jag halva innehållet i knät. Och för folk som har vissa rörelsehinder så är det riktigt, riktigt aber. Men det där är ju the green deal. Alltså man ska, ja. Det är sånt svensk media ägnar sig åt att debattera. Inte vad som händer inför tredje världskriget. Det var allt jag hade för idag. Ni får ha det så bra, så hörs vi i rutan igen. Hej då!